I den andra uppgiften så ska vi lösa den här ekvationen. Och då tänker jag att jag löser den här med korsvis multiplikation. Därför är för jag tycker mest om att använda den metoden. x delat med 5 är lika med x minus 4 genom 3. Men det skulle naturligtvis gå lika bra att använda minst gemensam nämnare. Men vi multiplicerar alltså på det där sättet. Så 3 gånger x. Det blir 3x där lika med och så sen 5 parentes x minus 4 Multiplicerar in femman i parentesen. Så då får jag tre stycken x är lika med 5x minus 5 gånger 4 som är 20. Och minus 20 det är ett negativt tal och jag ser att 5x är större än 3X. Så de här minus 20 de tar jag och adderar med. Så jag adderar 20 på båda sidor här. Så då får jag 3X plus 20 är lika med 5X. Sedan så subtraherar jag 3X på båda sidor. Så jag får att 20 är lika med 2X. Och så sen så delar jag med två på båda sidor. Så får jag att x, nu börjar jag skriva det här. Allt det andra har jag förenklat bort då. 20 delat med två, det är 10. Sådär, svar. X lika med 10 här.